Stort grattis, Kristina. Hur känns det så här när första stoltchocken har lagt sig? Ja, det känns helt underbart, men chocken har inte lagt sig. Där har du helt fel. Nej. Det har den inte gjort. Nej, men hur kändes det att följa det här? Det var fruktansvärt. Jag tror jag var mer nervös. Jag är inte en person som är nervös, men jag har aldrig varit så nervös i hela mitt liv faktiskt. Det har jag inte. Samtidigt så såg jag att Jenny hade det. Jag trodde hon skulle ta japanskan också. Det var inte långt borta. Men det är helt underbart. Helt underbart där. Du säger att din dotter har andats brottning sedan hon var bara 5 år gammal. Hur kommer det sig att hon introducerades för det här så tidigt? Ja, det var faktiskt hennes bröder som började brottning. Framförallt hennes äldsta brorsa som började brottning. Och Jenny följde genom att hon var yngre. Hon följde med och började springa på mattan. Men Jenny har alltid varit sån. Hon bestämmer sig för en sak. Då är det där som gäller, va? Och efter sin första tävling så då började hon att säga liksom att hon ville bli bäst i världen. Och sen är det där målet hon har haft. Och i och med den här medaljen nu så har hon ju skrivit svensk OS-historia. Hur känns det? Det är ofattbart på något vis. Men om det är någon som är värd det här så är det Jenny faktiskt. Även jag känner ju de andra tjejerna och jag önskar dem stort lycka till. Men Jenny har alltid varit så speciellt. Hon har alltid varit så ödmjuk. Hon har alltid satt det först i sitt liv så att säga. Utan att, ja, att satt oss på undantag så att säga. Hon har alltid vetat vad hon har velat och hon har äntligen nått det. Och hon har inte haft en lätt karriär med alla skador och allting. Nej, och nu har hon alltså lyckats toppa formen på det här sättet under ett OS. Vi hörde ju en intervju med henne alldeles nyss, men vad har hon sagt till dig när ni har pratat vid efter matchen? Ja, vi har inte pratat vid efter matchen. Jag vet att hon har varit i kontakt med sin sambopojkvän som har varit absolut hennes största stöd, Hjalmar Sjöberg, som själv har en femma från Beijings OS. Och tack vare skador inte har kunnat fortsätta. Men nu Jenny ska fira det här med dem som är runt henne där nu på plats. Vad vi i familjen tycker, va. För hon har som en familj till och det är de här brottartjejerna. Sen så får vi ta hand och fira Jenny när hon kommer hem, va. Hon vet att vi är med henne fast vi inte är på plats så att säga, va. Det blir nog ett rejält mottagande kan jag tänka mig. Lite kort bara, dambrottningen fick ju OS-status först 2004 och det här är någonting som du har varit engagerad i. Kan du berätta? Jag var inblandad i brottningen tack vare mina barn så att säga och gick verkligen in för att komma med i Svenska brottningsförbundet som första kvinna och kämpa för det här tillsammans med Ulf Andersson och Fari Besarati som nu är coach åt Jenny och förbundskapten att verkligen få med damerna i brottningen. Och vi lyckas ju och sen har de hållit på sedan 2004 och de här tjejerna som är där idag har ju faktiskt var ju redan på mattan då som små tjejer. Men redan då synas det ju att de skulle vara här idag, va. Fantastiskt. Men det var en hård kamp. Det var en hård kamp. Brottningen har ju inte varit för damerna från början. Det har de inte. Nej, men nu är den garanterat det. Vi har alltså ett historiskt OS-brons från inatt i form av din dotter Jenny Fransson. Och kort nu då, hur kommer du följa brottningen under dagen idag? Jag kommer att jobba på förmiddagen här. Jag driver eget företag och sen så kommer jag självklart att heja på Sofia och henne också. För där har vi också stora medaljchanser och det är också tjejer som verkligen är värda här. Och hoppas att inte deras skador kommer att hålla dem tillbaka. För de är också värda sina medaljer. Helt klart. Tack så mycket för att du var med oss. Och grattis och tack för ditt jobb med att få se till så att dambrottningen fick OS-status. Och grattis till att du nu har en dotter som alltså tagit ett OS-brons. Tack så mycket för att du var med oss, Kristina Baker.